ska vi se. Det är väldigt långa härliga recept som vi får av finalisterna. Sebastian har använt sig av skrovet och vingar och alla bitar som fanns för att göra en härlig sås. Yes. Hugg du in? Den är annorlunda kan man säga. Den är annorlunda än den tidigare. Härlig syra. Det har ju diskuterats i gruppen. Om det är apelsinsåsen som kommer att avgöra det då. Det kan det vara. De här är snarlika fast lite olika apelsinsmaker. Jesper hade tydlig apelsinskalsmak. Här har vi mer en apelsinjuice-karaktär då. Det är lite beroende på vad man använder och hur länge man låter zest eller skal ligga med. Saltbakad lök. Vi ser här. Köttet är bra stekt. Här ser vi då att Sebastian har valt en lite lägre innetemperatur än Jesper. Den är lite mer rosa. Också god. Otroligt mör och fin anka. Purén. Jag har han i sann Robuchon-anda. Tryckte i lika mycket smör som potatis. Vilket alltid blir gott. Samma här. Härliga färger. Trevlig variation i smak. Smakerna och allt på tallriken är jättegott. Vi har... Vi måste prata lite om låret där. Han har gjort en liten ragu på låret som ligger här frilagt. Inte så lätt att äta. Nej, och det vi nämnde tidigare var ju att Jesper, ni såg Jespers tallrik väldigt fixerade små garnityrer. Sebastian väljer att jobba lite mer frilagt, lite mer levande. Båda varianterna är helt korrekta. Det är bara lite olika hur man tolkar det och hur man vill ha det presenterat. Smaken är alltså jätteviktig. Så när ni tittar sen på tallrikarna borta på bordet där, när alla 12 tallrikarna kommer stå där, så kommer ni se presentationen. Smaken är stort sett dubbelt så mycket värd som presentationen, så det måste man ta med i beräkningen då. Definitivt. Som alltid. Alltid i matlagningstävling är det så. Mest poäng får man för smaken. Ja. Jag tycker det är en väldigt bra rätt. Vi ska prata lite med Sebastian sen då om hur han kom fram till de här delarna i rätten och varför han då väljer göra de här sakerna med gulöken och spetskålen. Och det som jag tycker kommer vara jätteintressant att prata om, det är enkelheten och rakheten i matlagningen där han har lagt tyngden och smakblandningen i såsen och hållit det andra väldigt klint. Ja, väldigt. Om vi jämför denna med den förra så är det ju en skillnad på det, definitivt. Ja, det är två olika tankesätt, absolut. Ja. Och vi ser ju även att ankan är perfekt tillagad här med krispigt fint skinn och en väldigt fint rosa stekt. Ja. Så jag tycker vi har startat väldigt bra idag. Det är inget jag är förvånad över, givetvis. Som vi har sagt hela dagen, det här startfältet är ju outstanding. Alltså, man kan nästan tänka sig att det är ett av de starkaste fälten vi har haft genom åren. Tävlingen har hållit på i 30 år. Ja. Första tävlingen var 1983. Och jag tror också att detta kan vara ett av de bästa startfälten som har varit. Det är väldigt duktiga, motiverade kockar. De har tävlat för vissa av dem. De har väldigt bra läromästare. De jobbar på bra restauranger. Absolut. Vilket då borgar för bra kvalitet tävlingsmässigt. Då ser vi redan nu att 9 minuter och 26 sekunder innan rätten ska vara färdigställd så kommer Marcus Wests anrättning fram.